Under påskhelgen så skedde de uppmärksammade korankravallerna där över hundra poliser blev skadade och räddningsutrustning för flera miljoner skattekronor blev förstörda. Nu har polisen cirka 300 personer som kan misstänkas för brott och de första 18 stycken har blivit dömda. Trots att alla har utländsk bakgrund och majoriteten av det saknar svenska medborgarskap så döms ingen till utvisning. Hur kan detta ske? Det ska vi prata med sverigedemokraten Rickard Joms om som är ordförande i justitieutskottet. Först och främst, Vad känner du kring dessa domar? Det är inga utvisningar trots såna här grova brott. Vad är dina första tankar? Ja, Mina första tankar när jag tog del av nyheten... Ja, det, det, jag är upprörd, naturligtvis. Och det är förvånande. Det kommer, att falla, det kommer fler domar i, i, när det gäller sak är ni säker. Det är ett stort antal människor som kommer att åtalas. Om jag förstår det, hela rätt. Och det är 18 domar som har fallit så här långt. Men just att ingen av de här överhuvudtaget döms till utvisning med tanke på att flera då, inte ens, är de alltså har utländska medborgarskap. Det, det, det är förvånande. Och vi pratar alltså om riktigt grova brottslingar som har begått riktigt grova brott. och eh, Jag förstår inte hur man tänker. för att i, I några fallen så så är det så att tingsrätten har faktiskt valt att döma till utvisning men sen har hovrätten valt att upphäva domarna. Uh, och, i, och I några fallen så har tingsrätten inte ens valt att göra så. Utan mm. Man ser mellan fingrarna, man pratar om förmildrande omständigheter, anknytning och så vidare. som om det skulle vara ett skäl till att låta den här sortens väldigt grova brottningar och fria i Sverige. Men det, det, det är jättekonstigt, det är jättemärkligt. Och Det är helt uppenbart att vi behöver ha en helt ny politik på plats. Mm. Och Precis som du tog upp, det de 18 personerna som är dömda nu mm. är ju bara en liten skara av vad som kommer ske. Polisen mm. har 300 identifierade Nej, personer som mm. kan komma att misstänkas. Tror du att de här domarna bara är en försmak på att resten kommer vara liknande? Att det inte kommer vara så alltså mycket utvisningar där heller? Det verkar så. Uh... Och Det är ytterst beklagligt. Jag kan tycka att man någonstans vid de här första domarna, vissa av dem... Det är ju, det är ju, visst det är det klart att det skiljer dem åt. Vissa har varit mer delaktiga än andra. Naturligtvis är det så. Men i, i några fall så är det, det, det är grov att vi pratar om. Och man kan tycka någonstans att man redan nu borde slå an tonen. Men jag förstår inte hur man resonerar när man anser att... För jag menar, de här kommer dömas till några års fängelse och sen är de ute i samhället igen. Och Frågan vi måste ställa oss är, vill vi att den här sortens människor överhuvudtaget ska befinna sig i Sverige? Mitt svar på frågan och mitt partis svar på frågan är ju nej. Så att Det är klart att det är orimligt, det är märkligt och jag förstår inte alls hur man tänker. Så att, men vi har ju en ny regering på plats och vi har ju ett, det här ju tidavtalet där just utvisningsfrågan är ganska central. Och Den är central för oss som parti, för Sverigedemokraterna, så det är ju definitivt en fråga vi kommer att titta på, som vi måste titta på, för att det här är orimligt. för jag menar, Om vi inte agerar nu, hur kommer det att se ut framöver? Mm. Det här, jag kan tycka att Många av de här... Det, det är serverat på ett silverfart så till att Det är människor vi borde kunna utvisa direkt, utan några problem. Mm. Ja, precis som du tror, Vi har ju en ny regering på plats mm. och det finns ett tidavtal Hur stor skillnad hade det varit på konsekvenserna om den nuvarande regeringen som vi har nu, styrde när de här korankravallerna skedde? Hur, hur stor skillnad hade man sett här i konsekvenserna? Jag hoppas att skillnaden hade varit stor. Alltså, Sverigedemokraterna har ju under många år drivit just frågan om utvisning. Dels att frågan om utvisning alltid ska prövas om du har en förövare med utländskt medborgarskap. Men också att det ska leda till utvisning alltid om vi pratar om grov brottslighet. Sen kan vi alltid diskutera var man har gränsen för grov Men det är ändå en fråga som vi har drivit och vi har drivit har länge och den är central för oss. Så att Det här är något vi tog med oss in i förhandlingarna när tidavtalet skulle förhandlas fram. Och min bild är ju ändå att, att en majoritet av de andra partierna delar vår uppfattning i stor utsträckning och kanske hela vägen fram. Jag hoppas ju det. Men det återstår att se när de skarpa förslagen kommer på plats. Men tittar man i tidavtalet och läser igenom överenskommelsen så är det uppenbart så att just utvisningsfrågan är central, både vad gäller gängkriminella alltså gängkriminaliteten som ett sätt att få bukt med den men också när det gäller grova brottningar rent generellt. Så att Jag tror att det, hade haft stor, att det hade varit en stor skillnad om vi hade haft, den här regeringen hade haft några år på sig så att säga, få till stånd de här förändringarna. Men det återstår jag att se. För att nu kommer det här, tidavtalet ska ju då omsättas i, i praktisk eller i, i, i sakpolitik, så att säga, i färdiga förslag. Och sen Exakt hur de kommer att se ut det återstår jag att se. Men jag och, och de som sysslar med de här frågorna i partiet kommer jag stenhårt granska och se till att vi går så långt det bara är möjligt de här frågorna. För att Det är helt uppenbart att det inte bara är så att vi behöver minska inflödet av människor till Sverige. Den saken är ju klar. Vi måste ju se till också att alla de som inte har anledning att stanna i Sverige till exempel den här sortens individer, ska ut ur landet. Sen har, finns det ju frågor vi har diskuterat, också, även människor med medborgarskap. Har Vi försökt lyfta frågan genom åren att om man har dubbelt medborgarskap och man, man sysslar med terrorbrottslighet till exempel att man skulle kunna upphäva det. Men vi har också tittat på andra länder där man har gått ännu längre än så. att man kanske bara haft ett medborgarskap, alltså i, i det aktuella landet där man till och med valt att driva upp det. Så att vi vill ju gå ännu längre. Men ett första steg är väl ändå, kan jag tycka att, att är du inte medborgare i Sverige och du begår grov då ska du också ut ur Sverige. Det här är ju såklart helt orimligt. Jag menar, om vi väntar 3, 4, 5, 6 år när de här är ute på gatan igen, vad händer nästa gång? Det är klart att det här är en otrolig osäkerhetsfaktor för vanliga medborgare i Sverige oavsett vad man har för bakgrund. Mm. Och regeringen är ju i ju flera partier och du pratar om att vi, det är tidavtalet och det ska mm. bli i sakpolitik så man verkligen får fram de här mm. förslagen. Men kan man ändå lova med tanke på avtalet och med tanke på att Sverigedemokraterna är största partiet i konstellationen, stöttningspartiet i regeringen att fler utländska brottslingar kommer att utvisas under de här fyra åren? Ja, men... Ja, ja det, det, måste, det måste vi kunna göra. Alltså, som jag sa, ja, vi har ju märkt att inte minst Moderaterna har ju närmat sig Sverigedemokraterna när det gäller vår kriminalpolitik. Och det har vi sett de senaste åren. Jag, jag är övertygad om att vi har en stabil majoritet bland de här fyra partierna att faktiskt driva förändringen i den riktningen. Men det handlar inte bara om lagstiftning. och Det ska vi också med oss. Det är en sak att stifta lagar och göra det möjligt. Sen handlar det också om vad det finns för praxis i domstolarna. Varför väljer man att göra så här när man har möjlighet att faktiskt utvisa? Varför väljer en åklagare, varför väljer till exempel hovrätten att, att upphäva tingsrättsdomar? Varför gör man så när man har möjlighet att bli av med väldigt farliga människor? Det är en fråga vi måste ställa oss. Hur får vi till den sortens förändring? Alltså, vi har ju tidigare pratat om att om man tittar på Straffskalan för ett visst brott. Så, så är det är tyvärr ofta så att man många gånger väljer att lägga sig i den nedre delen av straffskalan. Och Då har vi ju diskuterat att det kanske det är inte alltid är maxstraffen som ska höjas utan man kanske också ska höja minimistraffen så att man, man, man tvingar fram förändringar så att även om du dömer ut minimistraff så blir de ändå tuffare än vad de är idag. Så, min poäng här är bara att det här är ju inte en fråga bara för lagstiftning. Det handlar också om praxis i domstolar. Så det här, alltså vi behöver vi få till en bred diskussion om det här naturligtvis. Ehm, och, och få, till ett, ett nytt sätt att tänka. För Jag är övertygad om att en majoritet av svenska folket inte vill att den här sortens människor ska befinna sig i Sverige. Jag är helt övertygad om det. Och Då måste vi också använda den kraften till att driva igenom den här förändringen. Men ja, så fort det bara är möjligt måste det ske naturligtvis. Och Jag är övertygad om ganska långt i varje fall att de andra partierna nu som ingår i, det här, i, vår, vår, i, i regeringen någonstans har börjat förstå att vill man behålla makten vi vid makten i Sverige, så måste man också lyssna in folkopinionen. Så Jag tror att det kommer att ske förändringar och jag hoppas att de kan ske så skyndsamt det bara är möjligt. Vi kommer att göra allt vi kan för att driva på det här så hårt vi bara kan. Och det är därför det är så bra också att nu vi har fått ordförandeskapet i justitieutskottet. Att, att jag då kan ha en nära kontakt med justitieministern. Det är jätteviktigt. Vi etablerar den relationen så att vi också är med i den här processen nu när skarpa förslag ska tas fram baserat på det här tidavtalet. Så vi har ähm, ja, mycket jobb framför oss. Alltså det här är en otroligt viktig fråga. Mm. Mycket jobb framför, framför, fram, framöver och eh, spännande tider. Och vi får ju se vad resten av de här 300 personerna får för domar om de blir utvisade. Vi kommer fortsätta. Ja, vilka, som blir dömda ja, vilka som blir dömda överhuvudtaget. Vi kommer mm. fortsätta att uppdatera om det. Stort tack för att du var med, på Richard Och Tack för att ni har tittat. på det här reportaget. Mm.